Hej och välkommen tillbaka det här är Nick Agrian Vi ska gå igenom grafer och nollställen. Eh, I Matte 2 så hade du ax upp till 2 plus bx adderat med c är lika med 0. Den hade du i matte 2 Det här är andra grads ekvation. Men vi pratar om funktioner nu så vi har y är lika med ax upp till 2 adderat med bx adderat c men om vi vill räkna nollställen, då räknar vi som andragradsekvation. Och hur löser vi det? Det finns tre sätt som du har lagt dig i 3B. Du kan lösa den med enkla Andragradsekvation eller du kan lösa den med faktorisering. Eller noll, noll, noll produktsmetoden heter den. Eh, ibland och den tredje är ju PQ Formel har du Jag ska inte gå igenom dem allihopa Men det är den som är viktigast men jag ska, jag ska visa till dig senare vad som är viktigt att du ska tänka när du pratar när du ska tänka på nollställen Eller den heter också rötter okay. I två du har fått också veta att du kan ha ett, två rötter eller en rot som heter dubbelrot eller ej rejäla rötter. Och jag ska visa det genom graf senare. Och det viktigaste här är att den här A den här A kan inte vara noll. Därför att om A kan bli noll då har vi bara linjär funktion. Så för att kunna få funktion, vi måste ha A som är inte noll. Okej, okay? det kan vara positivt men det här, när A är positiv då ser det ut så här en glöd glad min. Okej, okay? man är glad. Men om a är negativ, då är man ledsen. Ser ut så här. Jag kommer att visa det sen. Vad mer vi ska tänka om vi tänker på c nu då Om det är, äh, om c är större än noll Då har vi Då har vi bara eh, Då har vi Vad heter den då? Då, i, i, då hittar vi den i y-axeln okay. om c är mindre än noll så hittar vi under y-axeln, nej nu är det, om, vi, om c är större än noll då är det, hittar vi den ovanpå x-axeln egentligen, det är den som vi skulle säga. Om c är mindre än noll då hittar vi punkten under x-axeln men på y-axeln, samma som m linjär funktion. Och sen när c är lika med noll så så hittar vi den i naturligtvis. Jag ska visa dem sen. Okay. Eh, vad mer ska vi tänka här? Och för att kunna lösa, du kan lösa allting med pik egentligen men om det är enkla så du kan använda dessa två. Eh, ja, jag skulle, jag pausar lite och sen går jag till eh, GeoGebra. Geogebra det är ju i GeoGebra. GeoGebra. <laughs> okay. Som du ser här nu, jag har egentligen eh, Ax och till 2 plus Bx plus C. Där. Och eh, A, eh, jag har gjort AB och C som slider och sen tittar du vad som händer. Just nu har jag A. eller med 1. Om jag skulle göra den till 0. Eh, nu har jag inte så bra här. Jag skulle göra till noll så ser du att jag har ingen undergrads funktionsgraf, det blir linjär då. Men om jag ska göra till negativ så har jag där. Och Ser du att C är noll så det är därför jag går igenom där. Ändrar jag den då blir det negativ och det positiv. Okay? Och, B är i förskjuter bara på X-axeln den förskjuter sådär. Okay. Ja, vi ska först titta på positiv. Vi ska bara flytta här. Om, om den här röda träffar inte X-axeln då har jag ej reella rötter. Träffar jag bara en gång till exempel som vi har gjort in innan så träffar jag bara en gång där, precis där. Då har jag vad vi kallas för dubbelrot. jag har bara en. Om jag ska fortsätta så, jag ska ta ner den, eller upp menar jag. Vi ska fortsätta att det blir mindre. Så ser jag att jag har två punkter, det är därför att vi har x sub 1 och x sub 2 förut i 2 b. Det är värt att tänka. Men det kan hända också att om jag har negativ, som du ser här nu, jag har negativt A. A. Mitt A är negativt. Det kan hända också att jag har ingen reella tal därför att det är under X-axeln. Och sen om jag skulle ändra den så att det blir större. Alltså där, precis där. Ja, det är svårt. Men det skulle jag vara precis där i X-axeln så har jag dubbelrot. Och sen efter det så har jag rötter. Och det är de som är viktigaste att du ska kunna i det här avsnittet. Det är bara påminnelse för vad du har lärt dig i matte 2b. vi är vi tillbaka i den här Som du ser exakt samma som jag har visat nu. Och om du tycker att du är redo nu så går du till sidan 54 till 56 eller 55 och 56 och göra 1194 till 1203. Och vi ses till nästa genomgång. är det så bra.